Vi lever ju på väldigt mycket gamla meriter kopplat till den så kallade svenska synden, att alla vi svenskar går nakna på gatan och knullar här till höger och vänster. Det gör vi ju uppenbart inte eftersom vi är fler i det här rummet och alla vi har kläder och ingen knullar vad jag vet. Vi är ganska pryda som folk, men det leder också till att de här samtalen lyser med sin frånvaro. Trots att vi vet, både på forskning och väldigt många av både mina och mina kollegors erfarenheter, att många vill prata om sexualitet mycket, mycket mer, men har inte riktigt redskapen. Här får vi se ett exempel. För vissa, som jag i alla fall har sett reaktioner på, var väldigt tacksamma. Kollade på programmet med sin partner. Först blev det lite skämskudde, men sen bara, men det har något. Så här, vad tycker du om vårt sexliv? Ska vi gå och laga carbonara? Alltså att det är ändå någonting som har lett till ett samtal som jag tror är väldigt bra.